Kom igjen, Elias! Der har vi teltet til deg. Och in över första dubben ser du 4-5 stycken i bredd. Precis så ser det ut även in i första kurvan. Men ut till andra sträckan så har vi... Kom igen, Elias! Nummer 150, Elias Pettersson. Tätt följd av Max. Och kampen om tredje platsen står mellan Ina Mattsson. Och två stycken till som inte såg vilka det var. Men i sista kurvan in mot mål så har vi fortfarande Elias och Max. På tredje plats tror jag att det var Oliver.